God dag, och nu ska vi lära oss hur man gör leksaker tystare. Elektroniska leksaker är populärt nu för tiden och de låter för hemskt de mesta. Här har vi ett tåg från Brio. Ni hör själv hur vansinnigt det låter. Man lokaliserar högtalaren helt enkelt på leksaken, i det här fallet längst fram under så. Sen tar man antingen sån här genomskinlig tejp som inte barnet ser, eller också kanske man har lite vanlig isoleringstejp. Och så sätter man det så här på högtalaren. Och sen provlyssnar man. Och det låter otroligt mycket mindre här. Tack för mig.